Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antar har sett på titeln så ska vi göra en Q&A idag. Och som ni vet är den här kanalen everyday, fram till den 20:e där jag börjar skolan, så blir det jävligt nice. Men jag sitter här med Hugge, precis Hugo. Och vi ska göra en Q&A. Vi har fått frågor, inte så jättemånga. Alla ut en ett YouTube-klipp där jag vill ha frågor typ en halvtimme sen. Så vi har inte fått jättemycket, men vi kommer köra på de vi har. Och kanske lite andra frågor, så blir det bra. Vi har lite mat här också. Jag har pizza och du har kebab med bröd. Åh jävla jätting. Så har vi lite dricka. Japp. Sponsrat, nej. Men i alla fall, vi sätter igång. Mhm. Ja, ska vi käka? Ja, då kör vi. Jävlar i helvetet, hur fan kom vi hit? Shit, det här är bättre ställe fan. Herregud. Ja men nu käkar vi, nu kör vi Q&A. Okej, första frågan här då är, hur kan man gilla AIK? Det var en jävligt dålig fråga du, för hur fan kan man inte gilla AIK? Det är en rätt fråga. Det är en fråga jag ställer. Hur kan man inte gilla AIK? Nej, jag vet inte vad jag ska säga, men det är... Det är jätteenkelt. Man kan bara älska AIK. Annars är man dum i huvudet. Jag märker hur bra det här kommer att gå. Jag har inte ätit ett skit idag och jag är jättehungrig. Och jag kan inte koncentrera mig på två saker när jag äter så. Mm. Det här blir svårt, men vi kör nästa fråga. Som är godis eller chips? Beror på, skulle jag säga. Beror lite på hur man känner sig. Mm. Jag brukar mest vara... Jag vet inte, när jag är sugen på något är det mest godis liksom. Om man blir sugen på chips då är det godare liksom, jag menar. Det beror på det helt enkelt. Jag skulle säga godis faktiskt. Det är jävligt sött och gott. Jag tog inte med oss glas. Jag vet inte. Jag kan ju inte sitta så här. Vad är ditt mål med YouTube? Mitt mål är att kunna underhålla så mycket folk, så många människor som möjligt. Och att ni som kollar ska tycka jag är rolig och göra bra videos helt enkelt. Det är mest det mitt mål är, att kunna underhålla så många som möjligt. Så jag har inget direkt mål. 10 000 skulle vara en dröm, men det är direkt inte mitt mål. Oj, mer än 1 miljon. Ja, men det är såklart en jättestor dröm jag har, men alltså 10 000 är ett rimligt steg i livet. Nej. En miljon känns som ett 10 år fram. Bästa matchen från VM, Frankrike-Argentina. Såg du ens VM? Tyckte du? Alla jävla matcher. Och jag skulle säga Frankrike-Argentina var så jävla bra. Det var det. 7 mål, 4-3. Väldigt bra match. Och vem var bäst i svenska landslaget? Mbappé, ja, svenska landslaget. Ja, jag tycker det var Granqvist. Ja, för fan. Granqvist och Sebastian Larsson och Olsen. Olsen var ju grym. Han var riktigt bra. Riktigt. Han har gått i Roma nu till och med. Ja, men bäst i hela VM, då tycker jag ju att Mbappe. Hur gammal är han? 19 år typ. Ja, 19 bast. Och han är ju så jävla duktig. Vad tycker du om att Granen stannar i landslaget? Jag tycker att det är trevligt faktiskt. Men jag vet inte hur länge han håller, men 2 år, kanske EM. Vi får se, men mer än det tror jag inte han håller. Men det är kul att han fortsätter i alla fall. Och sen har han en till fråga som är, hur lång är ni? Jag har ingen aning. Runt 1,80 är jag. 83. Gillar du Fortnite? Hur kommer det sig att börja på AIK? PS, bra val. Mina föräldrar, pappa och hans släkt håller på AIK, så det har varit självklart. Sen, gillar du Fortnite? Jag spelar Fortnite, så jag får väl säga det, men det är direkt inte så jävla populärt i mitt huvud. Jag spelade Fortnite, har slutat. Jag tycker jag började ut. Vilket content det här är alltså. Ja, hur kom det sig att du hejar på AIK? Samma som du. När jag föddes då farsan höll ju på AIK. Min farsa är typ, din farsa och min farsa, de är ju fan, de är jävligt bra kompisar. Det är som bröder som oss. Ja, så de började heja på AIK, började också heja på AIK. Man kan säga jag växte upp med det. Vad tycker ni om krämiga bullar? Det är ju de bästa bullarna när de är krämiga såklart, men... Nej. Jaha, vilka är bäst då? Jag tycker om bullar när de är... Tja! Men de är helt nygräddade. Alltså precis ut ur ugnen. Fan, det är det. Ja, det är Kerstin för fan. Kerstin! Hur många år har du spelat FIFA? Jag. Mm. Mitt första FIFA-spel. FIFA 2010. Så sen körde jag 2011, 2012. Inte 2013, inte 14. 15 körde jag, 16 körde jag. Men de körde jag nästan när jag var hos dig. Och jag spelar FIFA varje FIFA sen FIFA 13. Men sen har jag såklart spelat FIFA 10 och FIFA 11. Inte FIFA 12, men... Sen FIFA 13 har jag alltid haft 14, 15, 16, 17, 18 och 19 som kommer snart. Vad är det för kattras? Alltså jag har ingen aning, jag tror det är en av de vanligaste i alla fall. Bästa spelaren i AIK genom alla tider. Du får inte säga Nisse. Nisse tänkte jag säga, men nu får jag inte säga han. Så jag säger, alltså om jag ska se dem liksom som jag vet har varit jävligt bra, men jag inte har fått upplevt liksom. Det är inne i Borsa. Som var jävligt bra när han spelade. Men jag tänker inte säga han, för att jag kollar liksom inte på hans när han spelade. Jag var inte ens född då. Obolo var jäkligt bra. Ydda spelade AIK sedan 99. Obolo! Det är mål! Det är mål, Jens!
Ivan Turina kan man också säga, bara fan. Han betyder mycket för alla AIK-are. Säger nog Obolo. Jag tyckte han var jävligt bra. Vilken våning bor du på? Jag bor på högst upp, fjärde. Favoritspelare i AIK. Nisse. Just nu. Rasmus Lindqvist, för han liknar mig väldigt mycket när jag spelar fotboll. Snabb och... inte bra skott hade jag inte, men han liknar mig i alla fall. Era snabba spelare, det är han. Och Lundström är det också. Jag säger tre nu, varför vet jag inte. Men Kristoffer Olsson, han är så jävla bra. Jag säger då Goitom, för jag tycker han sätter sina lägen. Och jag tycker att han är bra liksom på allt, med, alltså det mesta. Vilken linje går ni? Alltså vi går inte på någon linje just nu, men när börjar du? 20? Ja, när vi börjar den 20 så ska jag börja SSDIK och media. Alltså typ såna här grejer. YouTube, bild och allt det här. Jag hade tänkt att börja natur, men jag pallade inte med fysiken så att jag valde tekniklinjen. Härligt. Vad tror du blir i matchen idag? Manchester United versus Leicester? Jag tror det blir 3-1 till Manchester United. Ingen aning. Nej, men jag tror jag kommer säga... Okej, vem tror ni vinner Premier League? Jag tror fan i mig att United kanske vinner. Jag vet inte. Eller Arsenal. Jag tror City kommer köra över i år igen, vinna hela skiten. Så ja. Messi eller Ronaldo? Den här frågan får man ganska ofta som fotbollsgillare. Och jag säger Ronaldo, för jag tycker han är lite modigare än Messi. Har gjort lite mer grejer i sin karriär. Han spelar Real jävligt länge, men han har i alla fall gjort lite United, Real och nu Juventus. Messi har bara varit i Barca och han är jävligt bra på det han gör. Men jag skulle säga Ronaldo, för han vågar lite mer. Jag kör mig väl med Ronaldo också. Det här är min område, den här kastar man inte skräp. Vem tror ni vinner Champions League? Jag tror City vinner, jag tror inte Real vinner i år igen. Det känns som de har tappat, Modric är på väg bort, har jag läst också. Eller på väg, han vill typ bort. Ronaldo har lämnat och det känns inte som de kommer kunna få ihop, om de köper bra spelare, få ihop laget. Och jag tror inte de kommer lyckas vinna fjärde året i rad. Har de vunnit tre? Ja, det har de. Fjärde året. Nej, men jag säger City. Jag tror inte Barca vinner heller, City vinner. Vad är din favoritmat, eller eran? Jag vet exakt vad jag ska säga. Gör du? Aj, för fan. Mio. Hon vill rycka bort hunden. Okej, vi klipper till det som hände förut. Okej, det där som hände nu var att det han kastade gick en hund fram till ägaren, typ. Vad säger man? Hussein. Nej, det var Matte. Matte var det såklart. Och Tali drycker bort hunden. Tar den och slänger i soptunnan. Jag kunde inte hålla mig för hunden gick liksom bara åt. Jag sa inte det skulle ge konsekvenser. Min favoritmat är ganska enkel. Det är tacos alla dagar i veckan. Men om man ska säga något annat för det, bortsett från det, så är det pizza. Favoritmat, är det så svårt? Lax med ägg. Stekta ägg. Det är min. Ägg. Jag äter det varje dag till frukost. Mat, alltså det är klart det är mat, men en fredagkväll, tacos eller ägg. Du tar ägg. Nej, kyckling, vad säger jag? Kyckling, jag älskar kyckling. All kyckling, kyckling. Ja. Ja. Okej, sista frågan. Om du måste välja DIF eller HIF eller SKK. Om du måste välja mellan DIF och HIF. HIF eller Hammarby. Ja. Ja. Eller? HIF, det kan vara Helsingborg, så jag säger Helsingborg. Tack för att ni kollade på den här videon, gillar den och gillar den. Prenumerera på mig om ni vill se mer av mig. Så får ni så bra, så hörs vi imorgon när det kommer ut en ny video. Vad det blir får vi se då. Men ja, det gillar för mig Kunis också. Prenumerera på Sven Jävlarna. Nej, den har lagt ner, tyvärr, ni kan inte kolla på den. Vi nådde inte våra 1000 prenumeranter. Nej, 980. 980 fick vi. Men tack för att ni kollade på videon, ses imorgon. Ha det bra, hej. Tja, nu vill jag hem. Nu vill jag göra så här. Hund kommentarer där. Så, nu drar vi.